This is everyday life in preschool. In the daily encounters between children and adults, many questions regarding values arise. What is right, what is wrong, and what is fair? Let's discuss the dilemmas that might appear for the practitioners in preschool. Our study is a cooperation between the five Nordic countries. It is about values and values education in preschools. Values education remains one of the most neglected areas in educational practices and research. Our intention is to raise awareness of values education in the early years. To understand how to work with values education, let's take a closer look at an example from an Icelandic preschool, recorded by a researcher in the project. What kind of values are at stake here? What is this situation about? What kind of values are involved here? Let's hear what parents, pedagogues, politicians, and researchers who have participated in this project say. Mulle tuli sellainen tunne, että ikään kuin olisin itsekin ollut siinä tilanteessa joskus. Vaikka tämä tilanne oli islantilaisesta päiväkodista, niin se olisi aivan hyvin voinut olla myöskin suomalaisesta päiväkodista. Lapset olivat siinä leikkimässä, siellä oli pieni ryhmä lapsia ja lasten kesken syntyi minun nähdäkseni intressien ristiriitaa. Eli hyvinkin yleistä kinaa siitä, kenellä on oikeus leikkiä minkäkinlaisilla leluilla. De förhandlar ju med varandra. De diskuterar. De lyssnar på varandra. Alla lyssnar inte på varandra, men några av barnen lyssnar på de andra barnen. Þau eru kannski gildin sem eru helst að koma upp hjá á milli barnanna þar sem þau eru svona kljást við. Það eru náttúrulega svona ósanngirni og virðing að bera ekki virðingu fyrir þeim sem eru með kubbanum að því að byggja leyfi. Arvoja yksilöön liittyen, yksilön oikeuksiin liittyen, mutta toisaalta sitten yhteisöön ja tämmöiseen yhteisöllisyyteen liittyviä arvoja. Hyvin moninaisena. Det jag också kan lide, att hon sätter sig inte. Hun sætter sig ikke ned og blander sig. Hun går heller ikke bare hen og hiver klodser frem og siger, bum, så er problemet løst. Hun sætter sig faktisk på næsten en meter væk fra børnene og siger, hvordan kan vi, hvad gjorde du, hvad gjorde du? Og så siger hun til pigen Maria der, kan man bygge det her kongeslot ud af nogle andre klodser? Han giver det noget, der dilder med os. Giver det noget, der er med en øres. Jeg kunne bare, Maria, til at bære og kaste den. Jeg kan ikke sådan, ma. Helt dig, miss. While some would see it as positive to solve the conflict by adding more blocks, others would have another point of view.
så det ganske interessant hvilke verdier som kommer til uttrykk når konflikten løses eller oppløses, for den løses ved å bare haue på mer ressurser. Det løsningsforslaget her. Ikke at man må dele mer rettferdig på det som men å tilføre mer ressurser inn I situasjonen. Og det kan barna lære noe av, men I det virkelige liv så det jo ofte sånn at man ikke har mer og mer ressurser for at alle skal bli fornøyd, men at man nettopp må inngå litt vanskelige og kanskje vonde kompromisser da, for å klare å løse opp I sånne situasjoner. Working with values education is about increasing awareness of the conflicts and value choices we face. This situation is also about gender values and the different responsibilities for girls and boys about how to solve the conflict. Practitioners will constantly meet various dilemmas in their work. Och dilemman handlar mycket om att olika tolkningar av världen kan stå emot varandra. Olika värden kan stå emot varandra. Och alltså vardagliga konflikter mellan barn är ofta värdekonflikter. Samtidigt så kommer det till syne värdi här att den vuxne tar ansvar och har en viktig medlarroll. Och I det så ligger det en vad ska jag säga för en vansklig och stor bör på den vuxne egentligen. För skall du vara medlar så må du ta dig väldigt god tid till att lytte och försöka förstå vad som har skett och få med alla perspektiv. Även om du kanske själv känner du sitter med en del lösningar så handlar det I väldigt stor grad om att få lösa. Vad ska jag säga för nå? Konflikthanteringskreftene I barna eller I deltagerne. Þess að setja mest að leikskólar og grunnskólar eigi að leggja áherslu á félagsþroska og leggja áherslu á tilfinninga sem setja þekkja sína tilfinningar og kunna á sjálfan sig af því að þannig fáum við líka sjálfstæða krakka sem að geta dregið ályktanir, hugsa sjálfstætt, sett mörk, en líka jafnframt borið virðingu fyrir öðrum. Og ég held að það sé mjög mikilvægt. Og ég held að það sé mjög mikilvægt að vinátta sé líka til grundvallar. Ég meina, það þurfum ekki allir að vera bestu vinir, en við þurfum allir að vera eitthvað skona félagar og virða hvert annað. Fordi du har mange klodser, må jeg ikke tage nogen, så skal jeg stadig spørge om lov. Så det jo sådan lidt Robin Hood og Sherwood-skoven, ikke? Med at man bare kan tage for dem, der har mange. Det må man ikke, og det har de ikke lært endnu. Og det jo en af de værdier, de skal have med igennem sådan en leg. Og det jo nogle af de sociale relationer, de får bygget op I en institution, som jeg som forældre måske ikke kan give dem derhjemme med jævnaldrende. Et moderne demokrati et eneste stort konflikthåndterings. Projekt egentlig. Det handler om å institusjonalisere ulike interesser slik at de kan leve med hverandre. For vi vil jo ikke alltid være enige om alt. Så da handler det om å kunne tilslutte seg de løsningene som vi blir enige om I fellesskap. Man kan ikke forvente at alle blir enige om hva slags verdier som skal være rådende, for eksempel I et samfunn. Så da handler det om å akseptere at du velger ditt, og jeg velger mitt, og vi kan stå side ved side I dette. Vi þurfum að læra bæði að vera einstaklingar og fjölstaklingar eða samfélag. Det är jätteviktigt att barnen får lära sig konflikthantering så att de kan samarbeta även om det blir svårt så löser de det ändå. Och jag tror väldigt på konflikt erfaringen av att ha stått I konflikt och inte vara rädd för konflikt. Ett konfliktfritt samhälle är ett skummelt samhälle för mig. Konflikter ger möjlighet till växt och till ny kunskap om den andra om dig själv. Så det att inte nödvändigtvis dämpa barns konflikter så fort och så lätt. Participants in this project see conflict as an opportunity to learn something. How can we work with this in practice? En poäng är ju att bli medvetna om de konflikter, de värdekonflikter som faktiskt uttrycks mellan barn och som jag själv som pedagog står inför. Alltså att man faktiskt har mod att våga lyfta fram sina egna
tankar och att möta andras och att föra diskussioner kring det. Ett sätt som ju är väldigt kopplat till vårt projekt och som jag vet många arbetar med, det är praxisförtällningar. Berättelser ur barnhagens vardag som vuxna samlar på. Och som man sedan kan skriva ner och som man kan tala om tillsammans för att just belysa värdekonflikter och olika tolkningar av situationer. Och göra det både i egen reflektion men också tillsammans med andra. Och främst det här gemensamma kollektiva arbetet tror jag är väldigt viktigt. Och att använda vardagens alla olika sammanhang gör att det blir konkret. Toinen asia, joka on näyttäytynyt haasteellisena, on se, että arvoja on vaikea pukea sanoiksi. Varhaiskasvatuksen työntekijät ovat innostuneita puhumaan omasta työstään ja omasta pedagogiikastaan. Mutta kun ruvetaan puhumaan arvoista, niin silloin mennään vaikealle alueelle. Eli arvojen käsitteellistäminen on vaikeaa. Mutta tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, ettei olisi tietoisuutta arvoista. Even though practitioners struggle to find a language for values in their daily discussions, the curricula in all the Nordic countries emphasize values such as participation, solidarity and community, which all refer to democracy. Alla de nordiska ländernas läroplaner framhålls ett värde, nämligen demokrati. Och där är ju uppdraget tydligt. Barnhagen eller förskolan ska vara en plats där barn lär sig om demokrati. Ja, våra värderingar inom förskolan i Mörbylånga kommun är ju framförallt att man ska visa respekt för varandra som barn. Och att man lär sig på tidigt stadium att vi är alla olika och unika. Och det är en absolut tillgång för både skola och samhället i stort sen. Någonstans önskar vi ju att barn ska få ta del av en barnhage som stöttar dem till att vara aktiva personer. Som tar del i det som sker, som ser och bryr sig om andra, som faktiskt har mod. När man så talar om vilka värderingar som är viktiga för som vi syns att barnen ska ha med i ryggsäcken när de går vidare ut i livet, de sociala spelregler, värderingar, så är det lika viktigt att kunna sätta fokus på sig själv som pedagog. För vad är det jag vill med det här och väljer det här? Och det är så viktigt. Det är något av det allra viktigaste, det är att de barn som är i daginstitutioner har vuxna omkring sig som vill det här och som är inställda på att skulle ge barnen några riktigt goda ting med i ryggsäcken på väg vidare. The challenge is to identify and reflect upon the embedded values in daily interactions. What kind of future citizens do we foster in early childhood education in order to build a democratic society? Which values are important? The preschool of today fosters the citizens of tomorrow.